Känner inte igen Magnus. Kommer det nog? Det är väl Lillemor och Monica som och Ann-Kristin som har samlat ihop lite. Så jag körde fram lite kort till det, så det är alltid roligt att titta på. Ja, jag har en lista på alla. Jag har inte sett det här.
Det är inte trygg. Det är trygg väg. Trygg, det är inte trygg. Det är naturligt. Vem det är då? Jag skriver L-E. Ja, det här blir den långa nu. Lite stig. Stiger. Ja. Mata. Är det någon som rör sig på filmen? Men du är inte med på någon film nu, Monica. Ska vi be att de tar på dig också? Filma honom. Men du är inte med på någon film nu, Monica. Ska vi be att de tar på dig också? Filma honom. Men vilken dimma det var. Nu låste det.